48 48 Aktivnosti na odmoru Semesteraktiviteter Semesteraktiviteter Jeli plaža čista Är stranden ren Är stranden ren Može li se tamo kupati? Kan man bada där? Nije li opasno tamo se kupati? Är e det inte farligt att bada där? Är er det inte farligt att bada där? Može li se ovdje iznajmiti suncobran? Kan man låna ett parasol här? Kan man låna ett parasol här? Mojlis ovje isnämiti legalko Kan man låna en solstol här? Kan man låna en solstol här? Mojlis ovje posuditi chamats Kan man låna en båt här? Kan man låna en båt här? Jag bih rado surfala. Jag skulle gärna vilja surfa. Jag skulle gärna vilja surfa. Jag rado ronio, ronila. Jag skulle gärna vilja dyka. Jag skulle gärna vilja dyka. Jag behrådo skijao, skijala na vodi. Jag skulle gärna vilja åka vattenskidor. Jag skulle gärna vilja åka vattenskidor. Możli se iznajmiti daska za surfanje. Kan man hyra en surfbräda? Kan man hyra en surfbräda? Mogelise isnajmiti oprema za Kan man hyra en dykar utrustning? Kan man hyra en dykar utrustning? Mogulise isnajmiti skie za skianje na vodi Kan man hyra vattenskidor? Kan man hyra vattenskidor? Ja sam tek početnik. Jag är bara nybörjare. Jag är bara nybörjare. Ja sam prosicno dobar, dobra. Jag är medelbra. Jag är medelbra. Snalazim se steam. s Ja vet hur go till. Jag vet hur det går till. Gdje ritchara. Var är skidliften? Var är skidliften? Imaslissa sa bom, skie. Har du skidor med dig? Har du skidor med dig? Imasliskie asket cipele sa Har du plexor med dig? Har du pjäxor med dig?